Jajamän, och då på bronsmedalj så har vi en webbplats vars idé bygger på att flytta den klassiska floran från ett analogt medium till ett digitalt. Vinnare av brons i webbstjärnan 2015 är... Här kommer det gå gänget upp och se till det stora jublet alltså inne på Rival. Här har vi alltså ett gott gäng och här får ni en mikrofon och här får ni priset av Kristina och här håller på att gå ner där samtidigt. Ja, ska precis. Inte göra stort grattis till er fantastiska encyklopedi, eller flora ska vi väl säga. Jag har ingen mick, jag tror att... Du har gett det här till pristagarna. Ja, hur kom ni på idén? Hur var arbetet? Hur har det gått till liksom? Ni måste prata i micken, annars hörs ni inte alls. Jag vet, alltså det var vår lärare som introducerade själva skolfloran. Och sen har vi väl arbetat via våra iPads i skolan. Och ja, vi åkte till, vad heter det? Bergianska trädgården. Och letade efter blommor, typ. Är ni jätteintresserade av botanik? Ja, ska ni svara ju. Rätt svar är ja. Absolut. Absolut. Jag har en liten fråga. Jag bor i en lägenhet i Malmö, Parkernas stad. Och 2 veckor efter jag flyttade in i lägenheten så kom det en lapp i trappuppgången. Det stod så här: man går ut på balkongen på egen risk på grund av rasrisken. Att man kan liksom ramla ner balkongerna. Så nu har de satt upp en sån här byggplast över hela balkongen. Och då undrar jag, vilken växt skulle ni rekommendera att jag planterar under det här plastmaterialet? Ja, men bambu. Bambu, tack så mycket för det, det vet jag. Då skriver ni den. Vill ni säga någonting annat? Nej. Jag skulle vilja tacka Marie som står längst ut på hörnet som idé bakom skolfloran. Tacka mina elever, de som är här och de som sitter hemma. Det är de som har skapat floran. Tack. Jag är mycket imponerad. Varsågoda, grattis. Strålande. Tack. Ja, får ni gå ner. Vi tänkte inte ha kvar det. Hopp, bambu. Ska du odla det då på plats? Jag kommer att dra igång bambuodlingen direkt efter jag läst silvernomineringen. Ja. Här har vi alltså motiveringen som lyder: på andra plats, för en webbplats med ett engagerat tema där eleverna bryter ny mark och tänjer på gränserna genom att inte bara skapa ett skolarbete utan en skolresurs öppen och tillgänglig för alla. Vinnare av silvret i webbstjärnan 2015 är... Varsågoda. Ola, lämnar du över micken? Du är självfallet. Vilket gäng alltså. Hela vägen ifrån Skara. Är du jätteglad? Jag är jätteglad. Vad bra att du är det. Vad var det roligaste med att jobba med detta egentligen? Det är att vi har fått göra vad vi ville inom ämnet makt och uppror. Det har varit allt från mobbningvideos till att vi har skrivit om kända personer. Om man tänker alltså just på temat makt så var ju Skara en stormakt på 11- och 1300-talet. Kommer denna silverpengen innebära att Skara är på väg till att bli en ny stormakt igen? Det hoppas vi på. Det hoppas vi, och alla kommer väl flytta dit? Ja! Ja, exakt. Grattis till 450 nya kommuninvånare. Bra jobbat! Tackar. Stort grattis. Vill ni säga något annat? Nej, ni var nöjda så. Då har vi alltså guldpengen kvar. Är ni sugna på att veta vem som vinner guldet? Då ska vi bara se om jag kan få upp lappen. För en webbplats som är ambitiös i sitt upplägg och ger besökaren inblick i vardagen i Katrineholm. Vinnaren av guldet är... Vilken seger alltså. Här kommer Katarina med Kristina prisen. Kristina heter jag fortfarande. Ja. Stort grattis. Byter namn så mellan varje så kan bli lite... Stort jättegrattis.
Jimmy, här har du en liten diplom också. Och nu vill jag gärna att du berättar lite om ditt bidrag. Mitt bidrag började i höstas. Jag valde att skapa en webbtidning. Jag tycker att demokrati är ett viktigt ämne i samhället. Och utifrån elevers perspektiv ser jag hur deras demokrati fungerar. Kanske är en bra, kanske en dålig. Och med den här tidningen så tror jag att folk har fått en större inblick i hur samhället påverkas av varandra. Och ja, har det varit roligt också, självklart. Du har ju gjort ett enormt researcharbete bakom din tidning. Jag vet ju att vi kom i kontakt med dig väldigt tidigt på webbstjärnan när du mejlar och så säger du så här: måste jag ha en ansvarig utgivare nu när jag startar en tidning? Och vem ska vara det? Ja, det var en stor fråga och den fick jag ju ganska snabbt få ett bra svar av dig ifrån. Så att jag har lärt mig det där och på något sätt så ja, jag är engagerad och jag brinner för det jag gör och tror på det jag gör och tror på mina kompanjoner också som tyvärr kanske inte är här just idag. Men ändå, jag är väldigt nöjd. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Tack. Bra jobbat! Ola tar den. Bra landet.